Whoa, slippery. What's happening, everyone? As many of you know, I ride for Trailstore. Been with them for a few years, and there's a bunch of other riders involved with Trailstore. There's a whole community there. I've reached out to a couple of my teammates from this last year just to get their favorite POVs. First up, we have got Sweden's Masters champion, Viktor Elofsson, and he is going to take us through his practice stages in Chatél in the EDR this season, where he went on to finish, I think, 12th on the day. So the man's got some pace. So jump on board with these POVs and check it out, and you'll find Victor's details below. Go give him a follow. Peace. Cow shit. Cow shit, yeah. Thank you. Det är mycket fart. Rötter tar långt lite där innan bygger upp för mycket fart. Bra. Jag måste bara släppa bromsarna i alla såna här branter. Upp högt. Där, bra. Än så länge så ganska bra grepp förutom på rötterna. Där. Ruggigt halva. Hamna ytter. Där vill man komma in. Ja, vad svårt, men vi försöker det. Där, bra. Inner. Där kan man ju droppa ner in där. Glöm inte den. Där. Highline. Ah, fisk. Framhjulsläpp. Ah. Fuck, fuck, fuck. Omstapp här i den. Oh.
Are they stuck? Huh? Hemligheten. Gå högt. Och sen stopp. Tommy. Brant. Där var snett. Klicka i pedaljäveln. Högt där, det var fint. Höga linjer. Det är bra. Trampa, klättra, växla ner. Fan. Fan. Så de här rötterna här. Aggressiva. Man ligger nedanför dem i greppet, eller så får man gå lätt över dem. Vad som är bäst, jag vet inte fan. Depends. Men man ska fan inte bromsa på dem i alla fall. Högre där kanske. Kom by. Thank you. Gå högre. Tror jag generellt. Om det inte en tydlig catch som där.
Då är det bra. Var det mål där? Först jag gjorde. Fan händer där. Fan vad det är mycket. Shit. Här, det här är tufft. Ja, fast rötterna är ju sjukt hala. Helvete! Nej! Vad sa du? Ja, det gick högt. Ja, shit. Rötterna är riktigt hala. En dålig kurva. Tappa all fart. Oj, jävlar. Fan, vilken platt kurva.
Det är inte helt dumt att du tränar på dem här. Det var tajt inne. Handlar mycket om att lyfta blicken där. Upp högt där innan det är hemligheten. I alla fall. Fan vad de där var hala. Det är bara att köra. Lyft fokus. Bromsa inte. Bromsa inte på stenarna eller rötterna. Då blir det skit. Bromsa före och efter. Wow! Slippery! Ah. Oh, I'm okay, thank you. Shit, vad halt det var. Oh, fuck me sideways! Helvete! Fuck. Shit. Alltså de där stenarna är så jävla hala. Fuck! So slippery! Thank you.
dashed it in there. Håll vänster tajt om trädet. Så! Ja, det är bara tungan rätt i jävla mun. Trampa, trampa. Oh, nice. Up. Thank you. Fart efter mig.